Hej hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så är jag tillbaka med en ny video och idag är det en haul-video och idag är det en ny affär ni kommer se saker ifrån. Det är nämligen Dollar Store. För Dollar Store har öppnat i närheten där jag bor, nämligen i Skara. De hade en ny öppning den 24 augusti och jag och några kompisar åkte dit och kollade lite och det var verkligen kaos. Men jag shoppade på mig lite saker, alltså mest bra att ha saker. Men ja, jag tänkte jag kan visa upp det ändå. Det kan ju vara lite intressant kanske. Ja, ja, nu ska jag sluta babbla så hoppar vi in så ni får se produkterna. Jag kan ju börja med de lite tråkiga sakerna som man måste köpa när man är vuxen och bor själv eller bor ensam. Och det är tvättmedel. Jag köpte Grummes kulörtvätt och den vita. Så ja, man måste ju tvätta kläder. Så det köpte jag och priserna kommer jag inte ihåg. Men det var lite billigare än vanligt. Och ja, det räcker ju liksom 32 vita tvättar och 32 färgade. Så det här kommer räcka länge. Jag köpte också en doft att ha i toan. För det är också en vuxen grej att ha. Eller vuxen, du måste inte. Men jag brukar ha en sån i min toa i alla fall. Sen köpte jag till att städa toan. Och det här var i doften Pink Blossom och Citrus. Jag har inte testat med förut så det ska bli lite spännande. Jag har bara kört liksom dags och vanliga. Men det ska bli lite kul att testa med lite annan doft. Jag var i behov utav tejp med. Så jag köpte 2 stycken tejprullar för 10 kronor. Billigt och bra. Jag köpte även ett par skrubbhandskar. För jag brukar ha de här. När jag duschar och tvättar ansiktet. Jag brukar skrubba mitt ansikte minst. Typ 2-3 gånger i veckan. Vilket känns skönt. Och det funkar för min hy. Och jag behövde ha ett par nya. Så 10 kronor för de här. Köpte sådana här plastöverdrag till typ skålar eller former. Superbra. Och de här kostade 10 kronor styck. Och det är i large och medium bunkar. Men de här är verkligen superbra. Mycket bättre än plastfolie. För det vill ju inte fastna. Det vill inte sitta kvar. Och de här sitter kvar. Det blir, de påminner om typ en badmössa. Men superbra. Och 10 kronor styck. Sen köpte jag med sugrör. 150 stycken svarta för 10 kronor. Jag älskar att dricka ur sugrör, jag vet inte varför. Men alltid bra att ha sugrör hemma. Jag köpte tuggummi, de här extra i salt lakrits. Och sen köpte jag yoghurt, men de har redan öppnat. Så ja, men det är gott och jag kommer inte ihåg, det var billigt i alla fall. Jag köpte mig också ett par nya foppatofflor. Det är inga äkta Crocs. Men de var snygga och priset var typ 40-50 kronor skulle jag tippa på. Jag har ett par som jag har haft i säkert närmare 10 år. Och de börjar ge sig nu. De är väldigt tunna. Jag brukar mest ha de här när jag städar eller typ springer ut och slänger soporna. Så ja, men de var lite snygga tyckte jag. Jag köpte också en sån här man sätter på väskorna. Resväskorna när man reser. Kostar 10 kronor. Och på den här står det excuse me, not your bag. Och ja, jag tyckte det var billigt. Jag tänkte köpa en sån här länge men inte blivit av. Så nu tänkte jag, när det kostar 10 spänn så köper jag en. Och till sist så köpte jag mig ett nytt duschdraperi med kaktusar på. Det kostar 129 kronor. 120 står det. 120 kronor. Och jag älskar det. Det liksom fanns vismodell. Vad tusan heter det? Ja, men man såg hur de såg ut i alla fall. Och jag tyckte det var sjukt snyggt. Så det här ska jag sätta upp nu. Och det är i samma märke som mina filter jag köpte ifrån Ellerud såg jag nu. Så det är lite nice. Det här var alla saker jag köpte på Dollar Store. Det var inte mycket. Det var mest liksom bra att ha vuxen saker eller vad man ska säga. Men någon kanske tyckte det här var lite kul. Jag hoppas i alla fall ni tyckte om videon. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi snart igen. Hejdå!